Hon gjort att hon är nedåt och så att hon tänker på mig. Nej, det var på den mån. Där. Den orangea plattan. Du ställer dig på andra sidan den orangea plattan. Och sen när du står där så håller du dig på högra och tittar hitåt. Tar du handtaget och så tar du ett kliv på det hållet och ska känna igen fast och så tittar du mot publiken. Ken sen tittar så ska vi göra samma sak med det. Matte håller han ändå ändå ser jag så inte. Ändå ser jag så inte. Okej.
kan du kalla in det och så sätter du på här. Ja, kom och hjälp mig. När jag vinkar så trycker du på den där så jag ska se. Fast att jag lämnar ut. Nej, hon är sånt helt galen. Nej, nu börjar jag inte. Gör han så alltid? Ja. Han ligger i hårdträning just nu för att inte göra så, men det kan man inte göra här. Det är lite dagfall idag. Det kan man säga. Tycker det var skit.
ser ut som en knusar fram. Men det gör han ju också emellanåt. Jag tror att jag var tjejer här. Så håller du bara längst upp i handtaget. Då kan vi gå tillbaka. Little
säger. Ja, det är vad man säger.